Lektion 1. Turistattraktioner. Jag har hört att kasinot är en anmärkningsvärd turistattraktion i den här staden. Ja, många besöker det för underhållning och spänning. Men om det inte är känt, tror du att många skulle åka dit? Det är en utmärkt fråga. Det beror förmodligen på vilka spel som erbjuds. Sant. Vissa människor tycker om spänningen i spel som poker eller blackjack. Andra kanske föredrar underhållningsalternativ, som liveshower eller middag. Precis. En mångsidig upplevelse kan locka fler besökare. Om kasinot bara består av spelautomater kanske det inte lockar många. Jag håller med. Variation är livets krydda, även på kasinon. Ett bra kasino behöver också skapa en inbjudande atmosfär. Det är avgörande. Ingen vill spela i en tråkig miljö. Kanske temakvällar skulle kunna förbättra helhetsupplevelsen. Det låter kul. Tänk dig en Casino Royale-kväll. Alla kunde klä sig i smoking och eleganta klänningar. Det skulle skapa en minnesvärd händelse och locka publik. Ja. Människor njuter av glamouren och spänningen vid speciella tillfällen. Så om kasinot införlivar dessa idéer kan det blomstra. Precis. Det handlar om att förbättra gästupplevelsen. Jag kan se hur det skulle kunna göra det till en anmärkningsvärd attraktion. Lektion 2. Navigera säkert i äventyr. Den här parken känns verkligen fridfull. Det är en härlig flykt från staden. Jag håller med. Har du deltagit i några utomhusaktiviteter här? Jag provade nyligen på bergsklättring vid den närliggande klätterväggen. Det var spännande. Det låter spännande. Men hur hanterar man potentiella skador? Det är en mycket viktig faktor. Jag ser alltid till att bära korrekt säkerhetsutrustning. Jag antar att selen och hjälmen måste vara ganska nödvändiga. Ja, verkligen. Hjälmen skyddar ditt huvud från oväntade fall. Hur är det med dina händer? De måste också behöva skydd. Du har rätt. Klättrare bär speciella handskar för att förhindra skador. Det låter smart. Använder du några tekniker för att undvika olyckor? Ja. Jag kontrollerar alltid min utrustning innan jag börjar. Det är avgörande för säkerheten. Det låter helt logiskt. En bra checklista före klättring är avgörande. Precis. Jag ser också till att klättra med en partner för extra säkerhet. Att klättra med någon annan ökar verkligen säkerheten. Vem brukar du klättra med? Jag åker ofta med vänner som är erfarna klättrare. Det är lugnande. De kan hjälpa dig genom knepiga situationer. Precis. Att ha stöd skapar en bra känsla av lagarbete. Känner du dig någonsin nervös inför klättring? Ibland, men jag påminner mig själv om att lita på utrustningen och min träning. Det är en positiv inställning. Att behålla lugnet är viktigt i alla äventyr. Absolut.
Och ibland fokuserar jag helt enkelt på att njuta av utsikten. En vacker utsikt gör varje klättring värd sin värd. Planerar du ett nytt äventyr snart? Jag funderade på att prova en vandringsled härnäst. Vad sägs om att följa med mig? Lektion 3. Kulinariska skapelser och delning. Jag har ett utsökt hemlagat recept som jag måste dela med mig av. Jaså? Vilken typ av maträtt diskuterar vi? Det är en rejäl grönsakssoppa. Perfekt för alla tider på året. Det låter underbart. Vilka ingredienser använder du till det? Jag inkluderar morötter, potatis och en mängd olika grönsaker. Det är ganska färgglatt. Jag älskar färgglada rätter. Har de några speciella kryddor? Ja. Jag använder timjan och rosmarin. De ger en härlig arom. De där örterna är mina favoriter. Hur lagar du soppan? Det börjar med att steka lök och vitlök i olivolja tills de är gyllenbruna. Det låter redan gott. Vad händer härnäst? Sedan tillsätter jag de hackade grönsakerna och låter dem koka i några minuter. Hur länge låter du dem sjuda? Jag sjuder dem i ungefär 30 minuter. Detta gör att smakerna smälter samman fint. Använder du grönsaksbuljong till soppbasen? Absolut. Det förhöjer smaken enormt. Jag kan nästan smaka det. Har du några hemliga tips för extra smak? En skvätt citronsaft precis innan servering ger en härlig touch. Det var smart. Jag ska definitivt testa det tipset. Kan man servera det med något speciellt? Jag serverar den gärna med knaprigt bröd. Det kompletterar soppan perfekt. Bröd och soppa är en klassisk kombination. Har du något recept på det brödet? Det gör jag. Det är ett enkelt bröd utan knådning som är lätt att baka. Nu är min nyfikenhet på topp. Hur får man ihop det där? Du blandar mjöl, vatten och salt och låter det vila över natten. Det blir otroligt fluffigt. Jag måste prova det receptet. Det är något tillfredsställande med hembakat bröd. Det är sant. Att dela dessa recept gör matlagningen ännu roligare. Lektion 4. Den allmänna opinionens uppgång och fall. Har du någonsin hört talas om den historiska figuren som inledningsvis möttes som en hjälte? Jag tror det. Var det någon vars handlingar senare ledde till allmänhetens ogillande? Precis. En sådan förändring i den allmänna opinionen kan vara ganska fascinerande. Vad är historien bakom honom? Den måste vara spännande. Han hyllades för sina hjältedåd. Allmänheten avgudade honom till en början. Det låter fantastiskt. Men hur förändrades deras attityder? Med tiden ledde hans beslut till besvikelse bland folket. Jag kan bara föreställa mig hur det måste kännas. Att bli hyllad som en hjälte och sedan möta kritik. Ja, det visar hur snabbt den allmänna opinionen kan förändras. Vilka var några av orsakerna till skiftet?
Hans politik började skapa splittring snarare än enighet. Det är olyckligt. Fanns det specifika incidenter som utlöste detta? Ja, det fanns flera kontroversiella beslut som väckte ilska hos befolkningen. Det måste ha varit en riktig berg- och dalbana för honom. Absolut. Ena dagen blir du hyllad, nästa dag blir du förtalad. Tror du att han insåg konsekvenserna av sina val? Jag misstänker att han gjorde det, men det kan vara svårt att förutse allmänhetens reaktion. En så kraftfull lärdom om ledarskap och ansvar. Precis. Det är en påminnelse om att man måste överväga alla konsekvenser. Bör historien då behandla honom som en hjälte eller en varnande berättelse? Kanske borde den skildra båda sidor. Varje hjälte har en komplex historia. Jag håller med. Det är viktigt att lära sig från alla historiska perspektiv. Absolut. Historien är full av lärdomar som väntar på att bli avslöjade. Lektion 5. Utforska nya klubbar. Jag tror att det kan vara en fantastisk upplevelse för oss båda att gå med i en klubb. Jag håller med. Det finns så många klubbar att välja mellan. Vad ska vi börja vår research? Vad sägs om att utforska de som är relaterade till våra intressen? Vi båda tycker om böcker, eller hur? Ja. En bokklubb skulle vara trevligt. Vi skulle kunna dela våra tankar om olika romaner. Det låter perfekt. Vilka genrer tycker du att vi ska fokusera på? Kanske vi skulle kunna börja med mysterier och fantasy. De är ganska populära. Bra val. Hur är det med klubbar som även fokuserar på utomhusaktiviteter? Jag älskar den idén. Vandring- och fotoklubbar skulle vara en fantastisk kombination. Ja. Att fånga naturens skönhet medan man njuter av den friska luften låter lockande. Jag kan redan föreställa mig våra äventyrliga vandringar. Tror du att vi skulle kunna hitta en matlagningsklubb också? Absolut. Matlagningsklubbar kan vara roliga, särskilt för att prova nya recept tillsammans. Ja, verkligen. Tänk er alla läckra måltider vi skulle kunna laga samtidigt som vi får nya vänner. Och vi kunde imponera på alla med våra kulinariska färdigheter. Det är en win-win situation. Jag måste erkänna att jag behöver lite övning i köket. Oroa dig inte. Det handlar om att lära sig och ha kul medan man gör det. Du har rätt. Det kommer att bli ett äventyr i sig. Ska vi även överväga klubbar som fokuserar på konst eller musik? Det kan vara intressant. Jag har alltid velat lära mig mer om måleri. Likaså. Dessutom kan en musikklubb hjälpa oss att upptäcka nya genrer. Det verkar som att vi redan har en lista med spännande alternativ. Ja. Låt oss begränsa antalet och bestämma vilka klubbar vi ska gå med i först. Jag kan knappt vänta på att utforska dessa möjligheter tillsammans. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse för oss båda, helt klart. Lektion 6. Tillväxtens resa. Den givande inlärningsprocessen är extraordinär, eller hur? Jag håller helt med. Det ger så mycket glädje och upplysning.
Varje ny färdighet känns som att öppna en dörr till en annan värld. Absolut. Har du någonsin känt den där spänningen när du bemästrar något nytt? Ja, verkligen. Jag lärde mig nyligen att laga en komplex rätt. Det var ett riktigt äventyr. Matlagning kan vara en härlig resa. Vilken rätt valde du? Jag försökte göra en hemmagjord lasagne. Det låter enkelt, men det var utmanande. Lasagne är fantastisk. Vad gjorde det utmanande för dig? Att lägga nudlar, sås och ost korrekt i lager krävde stor precision. Jag kan föreställa mig. Njöt du av processen trots utmaningarna? Mycket riktigt. Varje lager kändes som en seger i sig. Det låter verkligen givande. Vad kände du när du smakade det? Smaken var otrolig. Jag kunde knappt tro att jag hade gjort den själv. Det måste ha varit ett tillfredsställande ögonblick. Har du funderat på att laga mer mat? Det har jag. Jag planerar att utforska olika kök och tekniker härnäst. Det är en utmärkt idé. Varje kök har sin egen historia att berätta. Precis. Mat är en så rik del av många kulturer. Och att dela dessa måltider kan skapa band mellan människor. Jag håller helt med. Att laga mat och äta tillsammans är verkligen givande upplevelser. På tal om belöningar, har du provat några nya hobbyer på sistone? Jag har börjat med trädgårdsarbete. Att se växter växa ger mig enorm tillfredsställelse. Trädgårdsskötsel. Det är underbart. Vad odlar du just nu? Jag börjar med örter som basilika och mynta. De är lätta att sköta. Färska örter ger så mycket smak. Det måste vara trevligt att använda dem i matlagningen. Definitivt. Det skapar en härlig cirkel av näring och tillväxt. Det låter som en berikande upplevelse. Jag skulle gärna vilja vara med dig i trädgården. Det vore fantastiskt. Tillsammans skulle vi kunna skapa en vacker plats. Lektion 7. Livsmedelsäventyret. Glöm inte att köpa kyckling och ris till middag. Det är en bra poäng. Jag har varit sugen på en läcker wokrätt. Perfekt. En wokrätt med färska grönsaker blir utsökt. Absolut. Har du funderat på vilka grönsaker vi ska ha med? Jag tror att paprika, broccoli och morötter skulle vara utmärkta val. Det låter färgglatt och näringsrikt. Vad sägs om kryddning? En touch av vitlök och ingefära höjer smaken avsevärt. Det är fantastiska val. Vad mer behöver vi? Vi har också slut på sojasås. Just det. Vi kan inte göra wok utan sojasås. Det binder samman alla smaker. Precis. Ska vi kolla såsavdelningen? Ja, låt oss hitta den bästa. Föredrar du ett specifikt märke? Jag brukar välja den ekologiska. Den smakar fräschare. Det är ett bra val.
Ekologiska ingredienser gör ofta skillnad. När vi ändå är här, borde vi ta lite efterrätt också. Åh ja. Ett sött avslut skulle vara perfekt efter vår smakrika middag. Vad sägs om lite färsk frukt eller kanske glass? Glass skulle vara utsökt. Jag älskar chokladfudge. Det låter himmelskt. Jag kanske väljer mintchokladbitar. Ett klassiskt val. Ska vi ta det också? Ja visst. Den här matutflykten håller på att förvandlas till ett kulinariskt äventyr. Det är det verkligen. Jag tycker alltid om att planera måltider tillsammans. Det gör att matlagning känns mer som en rolig aktivitet än ett besvär. Precis. Jag kan inte vänta med att se hur vår wok blir. Det kommer definitivt att bli jättegott. Nu ska vi handla klart, kock. Lektion 8. Beslutet om smartphone. Jag funderar på att skaffa en ny smartphone. Det låter spännande. Vad funderar du på i en ny enhet? Jag skulle vilja ha en telefon med en bra kamera för mina resebilder. En bra kamera är viktigt. Har du någon specifik modell i åtanke? Inte än. Jag vill utforska mina alternativ först. Det är klokt. Har du läst några recensioner om de senaste modellerna? Jag har sett några stycken, men jag skulle föredra att läsa mer utförliga recensioner. Att läsa recensioner är definitivt viktigt. Det hjälper dig att göra ett välgrundat val. Precis. Jag vill se till att jag väljer en telefon som verkligen uppfyller mina behov. Vilka andra funktioner letar du efter förutom kameran? Jag behöver ett batteri som räcker länge. Inget är värre än en död telefon när jag reser. Jag håller helt med. Dessutom kan en snabb processor göra stor skillnad. Det är sant. Jag vill multitaska utan lagg. Kanske överväga en modell med större skärm också. Den är utmärkt för att titta på videor. Bra idé. Jag tycker om att titta på film på telefonen medan jag väntar. Har du tänkt på någon varumärkeslojalitet? Vissa människor håller sig till sina favoritmärken. Jag föredrar vanligtvis märken som är kända för pålitlighet. Jag vill att min telefon ska hålla länge. Ett klokt val. Det är trots allt en investering. Hur är det med dig? Planerar du att uppgradera din telefon? Jag funderar på det, men jag är också ganska nöjd med min nuvarande. Det är förståeligt. Ibland är den senaste modellen inte nödvändig. Precis. Jag skulle vilja läsa mer om potentiella uppgraderingar innan jag bestämmer mig. Vi borde jämföra våra resultat. Det vore kul att fatta det här beslutet tillsammans. Ja. Låt oss båda samla information och diskutera våra alternativ senare. Det låter som en plan. Jag ser fram emot vårt nästa apriläventyr. Lektion 9. Medkänsla i handling. Jag minns en gång när jag var rädd för att ta hand om henne. Det låter skrämmande. Vem var den här personen du oroade dig för?
Det var min vän, Amy. Hon gick igenom en tuff period. Det måste ha varit svårt för er båda. Vad hände? Jag visste verkligen inte vad jag skulle göra först. Jag kände mig så hjälplös. Det är naturligt att känna så när någon vi bryr oss om har det svårt. Precis. Jag satte mig bredvid Amy och log mot henne i hopp om att kunna ge henne lite tröst. Ett leende kan vara väldigt kraftfullt. Reagerade hon på din gest? Det gjorde hon. Hennes ansikte lyste upp lite, och det gav mig hopp. Det är underbart att höra. Ibland räcker det med närvaro för att visa stöd. Ja, bara att vara där kan göra stor skillnad. Pratade du om vad hon kände? Jag frågade försiktigt hur hon mådde, men jag pushade henne inte. Det är klokt. Att ge någon utrymme kan ibland vara det bästa tillvägagångssättet. Hon öppnade sig lite och delade med sig av sina bekymmer. Jag lyssnade uppmärksamt. Lyssna är en så viktig färdighet. Hur kände du dig under den stunden? Jag kände mig hedrad över att hon litade på mig med sina känslor. Tillit skapar ett starkt band. Hjälpte det henne på något sätt? Jag tror det. Hon verkade mer avslappnad och uppskattande i slutet av vårt samtal. Det är det fina med vänskap. Det handlar om att stötta varandra genom medgångar och motgångar. Jag lärde mig att det är okej att inte ha alla svar. Absolut. Ibland är det bara att vara närvarande svaret i sig. Jag hoppas kunna vara en sådan vän för henne och andra i framtiden. Lektion 10. Att minnas historia. Jag har funderat på de nuvarande spänningarna i USA. De verkar ganska påtagliga. Ja, det är det. Faktum är att historien utan tvekan kommer att minnas händelser som dessa för deras betydelse. Ja, det verkar som att meningarna är otroligt delade i olika frågor. Det är sant. Tror du att det kommer att påverka framtida generationer? Absolut. Människor lär sig ofta av det förflutna, vare sig positivt eller negativt. Och ändå blir vissa händelser ihågkomna av skäl vi kanske inte förväntar oss. Precis. Till exempel minns många Simpson mer för hans kontroversiella rättegång än för hans prestationer. Det är en fascinerande poäng. Hans fall utlöste en omfattande diskussion om ras och rättvisa. Ja, och det öppnade upp för dialoger som fortsätter än idag. Det verkar som att berömmelse kan vara ett tveeggat svärd i sådana situationer. Ja, visst. Ibland granskar man noggrant i att vara en offentlig person. Tror du att samhället kan lära sig av dessa spänningar? Jag hoppas det. Öppna diskussioner kan leda till förståelse och läkning. Det är viktigt att människor delar med sig av sina perspektiv samtidigt som de lyssnar på andras. Precis. Att erkänna olika synpunkter kan främja enighet. Hur tror du att vi kan uppmuntra till mer konstruktiva samtal? Att börja med samhällsevenemang som främjar dialog kan kanske vara effektivt. Det låter lovande. Att skapa trygga utrymmen för diskussion är avgörande.
Tillsammans kan vi arbeta mot en framtid där förståelse segrar över splittring. Jag håller helt med. Vår historia bör inte bara kommas ihåg utan också läras av. Låt oss hoppas att framtida generationer kommer att dra nytta av våra erfarenheter. Lektion 11. Himmelska underverk. Jag har sett en stjärnfall en gång. Det var fascinerande. Verkligen. En stjärnfall. Hur såg den ut? Den dök plötsligt upp, strimmande över himlen. Den lämnade ett lysande spår efter sig. Det låter vackert. Är det sant att det faktiskt inte är en stjärna alls? Precis. Det är faktiskt en meteor som brinner upp i atmosfären. Intressant. Det måste ha känts magiskt att bevittna en sådan syn. Det gjorde det verkligen. Jag kände mig som om jag bevittnade något speciellt. Önskade du dig något när du såg det? Självklart. Det är traditionen, eller hur? Ja. Jag undrar alltid över önskningars natur. Lyssnar stjärnorna? Jag vill gärna tro att de gör det. Det gör upplevelsen ännu mer fantastisk. Var det en klar natt? Himlen spelar en stor roll för sikten. Ja, natten var kristallklar. Stjärnorna lyste starkt. Jag kan bara föreställa mig hur härligt det måste ha varit. Det gjorde ögonblicket ännu mer djupt. Naturens skönhet är fängslande. Har du sett andra himmelska händelser, såsom meteorregn? Det har jag. De är också otroliga. Himlen är fylld med stjärnfall. Så spännande. Jag skulle gärna vilja uppleva ett meteorregn. Det känns som magi att se dem lysa upp hela himlen. Vi borde planera in en kväll för att titta på en tillsammans. Det är en lysande idé. Vi kan ta med snacks och filtar. Perfekt. Snacks gör allt bättre, särskilt under stjärnorna. Jag ser fram emot det. Naturen har så mycket att erbjuda, eller hur? Lektion 12. Utforska oändliga möjligheter. Jag har hört att det är häftigt att tänka på möjligheterna som finns. Absolut. Universum är så vidsträckt att det är svårt att förstå dess enormitet. Kan du föreställa dig hur många galaxer som finns utöver vår egen? Det är häpnadsväckande. Varje galax skulle kunna innehålla miljontals stjärnor och möjligen fler. Och inuti dessa stjärnor kan det finnas planeter som stöder liv. Precis. Tanken att vi kanske inte är ensamma är spännande. Vissa forskare teoretiserar till och med om existensen av parallella universum. Den idén fascinerar mig. Hur skulle våra liv vara i ett annat universum? Kanske är vi äventyrliga upptäcktsresande i ett universum och tysta bokmalar i ett annat. Eller kanske är vi superhjältar som räddar världen. Hur spännande vore inte det? Mycket spännande verkligen. Fantasin kan ta oss till de vildaste platser. Vad mer tror du kan finnas i de alternativa verkligheterna?
Jag gillar att tänka mig att det kan finnas helt olika civilisationer med unika kulturer. Det öppnar upp en värld av möjligheter för konst, musik och teknologi. Precis. Varje kultur skulle kunna uttrycka sig på sätt vi aldrig drömt om. Det får en att fundera. Tänk om våra idéer bara är början. Precis. Varje upptäckt på jorden leder till nya frågor om universum. Det är nästan överväldigande, men samtidigt upplyftande. Ja. Bara att diskutera dessa koncept väcker kreativitet och nyfikenhet. Jag skulle kunna prata om det här i evighet. Vilka andra möjligheter inspirerar dig? Jag är fascinerad av tidsresor, att föreställa mig äventyren genom historien. Tidsresor. Det skulle vara en fantastisk upplevelse. Tänk dig att få bevittna historiska händelser på nära håll. Det skulle vara både spännande och lärorikt. Jag skulle gärna vilja utforska forntida civilisationer. Det finns så mycket att lära av dem. Ja, sannoliken. Universums underverk inspirerar till oändlig nyfikenhet och upptäckter. Lektion 13. Stranddrömmar. Jag älskar stranden. Det är något så avkopplande med den. Vilken stad funderar du mer specifikt på att besöka? Jag har inte bestämt mig än. Har du några favoriter? Jag älskar att besöka Santa Monica för dess livliga atmosfär. Det låter underbart. Vad tycker du mest om med Santa Monica? Kombinationen av vackra stränder och livliga gatuartister är fantastisk. Jag håller med. Underhållning bidrar till upplevelsen. Hur är det med maten? Food trucks där är underbara. Du kan hitta allt från tacos till söta desserter. Nu har du väckt mitt intresse. Jag tycker verkligen om att prova lokala delikatesser. Du måste. Det är en del av äventyret. Har du funderat på andra kuststäder? Jag har funderat på Malibu. Dess natursköna utsikt är hisnande. Absolut. Utsikten över solnedgången där är ojämförlig. Ja. Jag kan tänka mig att sitta på stranden med en uppfriskande drink. Det låter perfekt. Har du någon specifik dryck i åtanke? En pina colada skulle vara perfekt. Det är den klassiska stranddrinken. Jag håller helt med. Vilka andra aktiviteter skulle du vilja njuta av? Kanske några vattensporter, som paddleboarding eller kajakpaddling. Det skulle vara spännande. Jag tycker om att delta i aktiviteter vid vattnet. Låt oss se till att inkludera lite tid för avkoppling också. Självklart. En perfekt blandning av äventyr och avkoppling är nyckeln. Jag kan knappt vänta med att utforska nya stränder och skapa oförglömliga minnen. Lektion 14. Upptäck Japan. Jag åker till Japan nästa månad. Det är spännande. Jag har alltid varit fascinerad av deras kultur. Det är verkligen unikt. Jag kan inte vänta med att uppleva det på nära håll. Vilka aspekter av kulturen fascinerar dig mest?
Jag är särskilt intresserad av traditionella teceremonier. De verkar så fridfulla. Det är de verkligen. Ritualerna kring tebryggning är både vackra och meningsfulla. Jag vill också utforska templen och helgedomarna. Arkitekturen är fantastisk. Absolut. Var och en berättar sin egen historia. Planerar du att besöka Kyoto? Ja. Jag har hört att det är hjärtat i den traditionella kulturen i Japan. Den är känd för sina vackra trädgårdar och historiska platser. Jag vill fånga varje ögonblick med min kamera. Det är en jättebra idé. Fotografier hjälper till att bevara de minnena. Dessutom är jag ivrig att prova autentisk sushi. Jag har hört att det är ett måste. Du kommer inte bli besviken. Japansk mat är utsökt. Jag är också nyfiken på att prova gatumat. Vad rekommenderar du? Du måste prova takoyaki. De där bläckfiskbollarna är utsökta. Det låter spännande. Jag ska definitivt leta upp dem. Har du funderat på att lära dig några grundläggande fraser på japanska? Ja, jag tror att det skulle vara respektfullt och användbart under min resa. Det visar verkligen uppskattning för deras språk och kultur. Jag hoppas kunna fördjupa mig helt i upplevelsen. Med din entusiasm tvivlar jag inte på att du kommer att få en oförglömlig resa. Tack. Jag kommer att dela alla mina upplevelser med dig när jag återvänder. Lektion 15. Navigera i staden. Jag har nyligen börjat använda en elskoter för att ta mig runt i stan. Inga problem. Jag är säker på att du kommer att tycka att det är ett bekvämt sätt att ta sig runt. Det är det verkligen. Jag kan susa fram genom trafiken utan problem. Det låter spännande. Hur fungerar det på trafikerade gator? Förvånansvärt bra. Jag måste bara vara försiktig med fotgängare. Det är ett smart tillvägagångssätt. Säkerhet bör alltid komma först. Precis. Dessutom sparar det så mycket tid jämfört med att gå. Har du haft några intressanta upplevelser när du cyklat? En gång susade jag förbi en grupp turister, och de vände sig alla om för att stirra. Det måste ha varit roligt. Vinkade du till dem? Det gjorde jag. Jag kände mig som en kändis för ett ögonblick. Så roligt. Är det lätt att hitta platser att parkera skotern? Ja, det finns särskilda parkeringsplatser. Det gör det ganska bekvämt. Jag antar att man kan slippa besväret med att leta efter en parkeringsplats, till skillnad från bilar. Precis. Dessutom är den miljövänlig, vilket är en bonus. Det är definitivt ett plus. Har du föreslagit det till dina vänner? Det har jag. Ett par av dem funderar också på att köpa skotrar. Det skulle kunna skapa en ganska rolig grupp skoterentusiaster. Tänk dig att vi rusar genom parken. Det låter både spännande och roligt. Var bara försiktig med hastigheten. Och det ska jag. Jag föredrar att komma fram helskinnad.
Klokt val. Kanske kan vi ge oss ut på ett skoteräventyr tillsammans en dag. Det låter som en plan. Jag ser fram emot det. Låt oss få det att hända. Lektion 16. Samarbetsenergi. Jag tycker att vi borde diskutera hur våra resurser kan komplettera varandra. Det låter som en jättebra idé. Lagarbete kan leda till fantastiska resultat. Precis. Jag har viss erfarenhet av grafisk design. Det skulle kunna vara fördelaktigt för vårt projekt. Det är fantastiskt. Jag är skicklig på att skriva innehåll. Tillsammans skulle vi kunna skapa engagerande material. Vår kombination skulle kunna förbättra våra presentationer avsevärt. Bilder och text fungerar bra tillsammans. Absolut. Vi kan göra innehållet både informativt och attraktivt. Har ni funderat på vilka olika plattformar vi kan använda för vårt projekt? Ja. Jag tror att sociala medier skulle vara ett bra sätt att nå en bredare publik. Jag håller med. Vi skulle kunna skapa iögonfallande grafik för inlägg för att fånga uppmärksamhet. Och jag kan skapa fängslande bildtexter som lockar folk. Det låter som en vinnande strategi. Vi kan också överväga att samarbeta med influencers för att bredda vår påverkan. Det är en lysande idé. Deras stöd skulle kunna öka vår synlighet ytterligare. Har du några specifika influencers i åtanke? Jag har ett par kontakter som passar bra in i våra mål. Jag kan kontakta dem. Perfekt. Jag kan förbereda några visuella bilder för att visa upp vårt koncept tillsammans med era budskap. Det skulle skapa ett sammanhängande tillvägagångssätt. Konsekvens är nyckeln till varumärkesbyggande. Vad sägs om att sätta upp en tidslinje för våra uppgifter? Det kommer att hålla oss organiserade. Bra förslag. En tidslinje kan hjälpa oss att hålla oss på rätt spår och i linje. Låt oss beskriva våra huvudmål och deadlines. Det kommer att klargöra vår väg framåt. Håller med. Jag är exalterad över vad vi kan uppnå tillsammans. Att samarbeta på det här sättet kan leda till fantastiska resultat.